Det är Grekazo här och jag ska läsa upp några kommentarer från er idag. Se hur det går. Let's go. Vi får julmusik. Grekazo före GTA 6. Ja, voilà. Jag själv väntar på GTA 6 om jag ska vara ärlig. Skriver du din egna musik? Musik med CK. Om du gör det, har du några bra tips? Ja, jag skriver den själv och jag skriver på anteckningar. Jag skriver lite konstigt. Men ska vara helt ärlig, lite så här huller om buller, men det funkar som vi har sett. Pappa, that's crazy, walla. Det där är galet. Walla, det där är galet. Vad jag tycker om alla som skriver pappa? Alltså ibland, ja, det blir så där, okej, okay, chill out, fattar du? För jag vet inte vem det är som skriver det. Det kan lika gärna vara en 50-årig man kanske, men det är cringe då. På TikTok, jag har ett par tusen. På IRL, inte än, men snart. Soon. Ja, inte att någon är gravid, men soon. Under år. Jag hade... SSU, är det socialdemokrat? Ja, det är chill. De är gröna, de får. Det är de enda som får. Magdalena Andersson också om hon säger. Du påminner mig om en svensk central scene. Lyssna, det här är allom jag bara förklart. Innan Shunon ens gjorde musik, jag gjorde musik. Jag har inte tagit något från han, vi må likna lite, vi har gaddar, vi kanske äter samma saker. Men vi är tillsammans, okej? Okay? Lämna mig i fred. Bro, låt oss komma överens om att det där är en red flag. Inte på väggarna, kom igen, när du sover, du ska se han, Janne, också. Chilla. Men då det blir lite så här, Janne, hon kommer till mig, Janne, och Janne, jag liknar han. Get. Han spelade med mig i BP. Ja, mycket möjligt, jag spelade i BP, ja. BP, det är Bromma pojkarna, det är ett fotbollslag från Västerort i Stockholm. Jag spelade där från att jag var 6 till jag var 14, tror jag. Chelsea är så äckligt lag, kan någon förklara vad ni gillar med det ärligt? Alltså, det här, det är någon av grabbarna som har skrivit den här smutsiga kommentaren och alla. Chelsea i mitt hjärta, jag är ärlig. Om du är Arsenal-fan, kontakta inte mig. Om du är United-fan, kontakta inte mig. Är det sant att du är grek och polsk? Yes, jag är från Grekland och Polen, exakt. Kan du prata polska? Jag kan prata polska som svenska. Favoritresmål Grekland. Hemlandet, all vacker natur, god mat. Vad menar du med vacker natur? Favorit sotsakaka, 100%. Med rissås, kryddor, fetaost i sidan, en grekisk sallad, extra olivolja, extra vinäger, oregano. Folk som maträtt, jag har ingen favorit, jag äter bara soppor typ i Polen om jag ska vara ärlig. Gurkasoppa. Det är gjort av saltgurka. Det låter lite skott, men jag lovar det gott. Är det sant att du hade Titti som mentor när du var liten? För hon är just nu min träslöjdslärare. Ja, faktiskt. Hon var min lärare i Alvikskolan. Lyssnar du på polsk rap eftersom att du gjorde en låt med Malik Montana? Jag lyssnar inte så mycket på polsk rap, men när jag väl lyssnar då, det är Malik. Jag släppte en låt med han till hans album. Den heter Nick de Vence. Det vill säga aldrig igen. Hur blir man ihop med dig? Okej, okay, lyssna. Hur man blir ihop med mig? Jag vet inte, det är process. Jag är lite jobbig människa. Jag kräver lite mycket saker, men jag ger mycket också. Jag är singel, men jag har en crush. Sen vem det är, det kan ni få gissa själva. Och jag är ärlig, skriver ni rätt? Jag svär på Gud, jag kommer skriva ja i kommentarerna. Är det fel? Jag kommer inte svara ens. Någon som vet hur han ser ut utan mössa, han har... Har han också mössa på sommaren? Är han flintis eller något? Jag vet inte, jag har hår, alltså jag har ganska mycket hår, så om ni inte har sett. Men den här mössan, den har varit med mig ett tag, fått köpa om det några gånger, men jag har ganska mycket hår. Har du tur så får du se mitt hår nu bara. Svär han ser ut som Darwin Nunes. Och alla faktiskt jag gör, alltså. Det är fotbollsspelare i Liverpool. Han har sådär långt hår. Men jag är bättre än han på fotboll, det kan vi konstatera här och nu. Anders droppare. Från snickare till snattare. Alltså om han behöver något, jag finns här, han kan alltid ringa mig. Kan donera, supporta. Om brodern har det svårt, vill jag hjälpa han, alla. Ring mig, brorsan är här för dig. Du var där för mig förut, jag är här för dig nu. Om ni vill, vi ska göra en donation till brorsan. Det finns, vad heter den här grejen? GoFundMe, vi löser. Favoritkött. Oxfilé ändå, entrecôte är gott. Det köttet gillar jag i alla fall. Det låter ju vänsamt, ja. Nej, men han är jättesnygg. Ja, det fan ska jag svara på den här frågan, Janne. Tack. I guess. Broden är majestätisk. Detsamma, Bram. Bror, du gör allt förutom att droppa och rappa. Jag kommer droppa nu. Håll käften, den heter. Sen
Hur ni tolkade du upp det? Hur har käften kom till? Jag var utomlands. Sen vi åker i bilen. Och ja, jag har ändå lyssnat på Myra Granberg. Jag har gjort låt med henne innan. Så jag tänkte bara, det här kommer bli perfekt. Fick till värsta bitet. Gjorde låten snabbt, refrängen. Sen ringer jag Myra som hon säger, en annan artist har gjort med det. Så jag tänkte, fan. Som tur var det inte samma låt, men jag tyckte om det riktigt mycket och tänkte, det här är någonting man borde komma tillbaka med. Så håll käften, in och lyssna. Vad jag tänker när folk skriver att de vill ha gamla Greekazo är, alltså, det går ju, men sen när det väl sker, ni kommer inte vilja ha det. Det är redan gammalt. Men jag kan göra en gammal låt till er om ni vill. Det är bara frågan, vill ni höra det? Eller vill ni inte höra det? Jag har läst upp era frågor. Vill ni ha fler sådana här frågor där jag svarar på, skriv till Dopest, kommentera. Tack för mig.